Men då tar vi väl och tittar lite på static analyzers och code coverage och lite sånt. På en kvart är väl ganska lagom för det kanske. JavaScript-applikationen har inget av det här. Den är inte lika utförlig riktigt som Java-applikationen. Men det är klart att det går att göra samma saker i JavaScript också. Eller jo, JavaScript-applikationen så är ESLint förresten som är en static analyzer. Ja, den har en static analyzer. Okej, men vi börjar kolla lite här då. Varför ska vi ha en static analyzer? Jo, en static analyzer är någonting som ett program som analyserar koden utan att exekvera programmet i stil med en kompilator alltså. Och kollar efter misstag, dåliga, illaluktande kod av olika slag. Buggar, onödig kod, dåligt formaterad kod, säkerhetshål. Ja, vad som nu går att se bara genom att läsa koden. Och det är faktiskt väldigt mycket. Ja, så det är ju förstås till för att hjälpa oss att hitta misstag i koden. Inte bara för att hitta misstag, utan även för att hålla en konsekvent kodstil. Det är punkten här. Badly formatted code. Så jag tycker det känns väldigt bra att ha en static analyzer som kollar att jag formaterar koden på samma sätt hela tiden. Inte har olika kodningspraxis. Och många av de här felen är ju sådana som inte hittas genom att exekvera programmet. Förstås hittar vi inte felformaterad kod genom att exekvera programmet. Och säkerhetshål hittar vi inte förrän någon utnyttjar dem. Så det är till stor nytta, mycket stor nytta att köra en static analyzer. Vi kan ju kolla på det i själva applikationen. Så då våra static analyzers, som allting annat, installeras och konfigureras med hjälp av Maven. PMD har vi då, som är en av våra static analyzers, som är installerat som ett plugin här. Och här så har vi angett att från detta plugin, Maven PMD-plugin. Vi kör Maven PMD-plugin och ett plugin är ju ett Java-program som definierar ett antal goals och vi kör dess check och CPD-check, de goalen. Och när ska vi köra dem? Jo, vi ska köra dem i fasen validate som är en av faserna som Maven går igenom när den kompilerar och bygger programmet. CPD kollar efter duplicerad kod då, så den kommer kolla både efter de här sakerna som vi sa, dåligt formaterad kod och så vidare och även efter duplicerad kod. Sen finns det en annan static analyzer som jag också kör som är Spotbugs. Och dess goal check körs vi fasen compile. Nu börjar jag fundera mig på varför jag satt den ena vid compile och den andra vid verify. Jag tror helt enkelt det är ett misstag. Undrar om inte det här hade varit mer rimligt att sätta den här vid verify också, eller validate också. Ja, jag vet inte. Ska vi se. Den här har ju, just det. Det här pluginet har i sin tur ett plugin som är FindSecBugs, som är en utökning då, en plugin till static analyzern som letar efter säkerhetshål. Ja, så det är våra static analyzers då. Och nu har jag kört redan här. Maven. Och för att slippa sitta och vänta på det. Och då kan vi titta på resultatet av våra static analyzers här. Om den här behagar. Så. Och då skriver den en rapport. De static analyzerna när de har kört. Och då kan vi titta på den. Den ligger i projektets katalog.
Och när Maven kör så skapar den här katalogen target. Och när rapporter genereras så hamnar de i site. Och då kan vi titta på PMD. Och den körde ju dels PMD som letade efter allting utom duplicerad kod. Och sen hade vi lagt till CPD som letade efter duplicerad kod. Och den säger, no problems, det är glädjande. Och CPD säger no problems, det är bra. Och så hade vi också spotbugs som inte har så snygg rapport utan bara en XML-fil, men vi ser att här att error är tomt så den hittade inga fel heller. Kan vi passa på att nämna att PMD, som väldigt många static analyzers är väldigt sträng, så vi behöver förmodligen konfigurera lite vad den ska kolla för att inte få fel överallt. Och då har den här filen exclude from PMD check där vi definierar kollar som den inte ska utföra, som den skulle per default ha utfört. Så det var det några ord om static analyzers då. Så här är det jag pratat om nu. Sen så kör det här applikationen också en dependency check där den går igenom lite hur olika produkter, Maven-paket, YAR-filer som används är beroende av varandra på olika sätt. Och ska se om vi kan hitta den. Och där tycker jag är ganska, nej inte där. Ganska användbart att kunna se. Här har vi den. Här har vi den. Maven plugin. Maven dependency plugin. Och i den kör vi ett gäng goals här. Och de kör vi i verify. Låt oss titta på vad de gör. Genom att titta i. Här. Så de här lämnar ingen snygg HTML-rapport eller så, utan de skriver rätt ut i när Maven exekveras här. Om vi börjar från början. Vi ser. Här har den kört testerna, byggt Docker-filen och här drar den igång dependency-pluginet. Så först så kollar den efter, först så kör den sitt goal resolve som gör den här långa listningen här och helt enkelt visar vilka versioner, vilka paketen har laddat in. Så här kan vi se vilken version vi faktiskt har av alla produkter som vi kör. Var kör vi och vilken version har vi av dem? Och det är ganska användbart tycker jag. Man letar efter buggar eller så kan vi se vilken version har vi. Ska den funka eller finns det någon bugg i den eller någonting? Sen så här så skriver den ut alla paket i en trädstruktur. Så roten är ju vår applikation där då, och den har importerat, angett en dependency till första nivån jag har använt att det finns ett har angett att det finns ett, vi behöver den där och att vi behöver den här och så vidare. Och så har den i sin tur talat om att jag behöver den och den har sagt att jag behöver den och den har sagt att jag behöver den. Så allting som, utom det som ligger i första nivån, alla lägre nivåer är ju sånt som Maven har hämtat hem utan att jag direkt vet om det så att säga. Det här tycker jag är intressant. Varför är alltså man får något felmeddelande från någon produkt? Varför har jag den produkten? Var kom den ifrån? Ja, då kan man ju se här vad det var som begärde den. Här talar den om vilka repositories den har laddat hem. Plugins eller någon produkt ifrån. Ja, och så talar den om vi har några som vi använder men inte som inte har deklarerade och som vi har några oanvända men deklarerade produkter. Ja, är oanvända men deklarerade här, det tar den reda på genom att läsa bytekoden. Så den kommer inte att hitta, det är en massa saker som den tror är oanvända fast de inte är det. Så den här får man ta med en nypa salt. Till exempel alla de här starter här är ju, innehåller ingenting. Ingen produkt utan de är wrappers för att
Spring Boot Starter Web laddar hem saker som är bra att ha om man kör Spring Boot och webbaserat webbaserat användargränssnitt. Så den i sig gör ingenting och därför tror det här Maven check här att den är oanvänd, men det är den ju inte riktigt. Okej, okay, det var några ord om dependency check, så där tycker jag är ganska bra att se vad vi egentligen använder och varför. Och ja, just det, så får vi en rapport om det. Och till slut då test coverage med både produkt Jack och Co. Och vad den gör då är ju att tala om, kolla vilka delar av programmet som testet har kört och att generera en rapport som visar det. Och här kanske vi inte vill ha 100% test coverage, alltså vi kanske inte behöver testa varenda getter och setter och konstruktorer som bara sparar ett data. Men vill att alla viktiga delar av koden ska vara testade. Och vad är en viktig del av koden? Det är ju ett arkitekturellt beslut. Vi fattar ett beslut om vad som ska testas och sen kan vi köra ett sånt code coverage-verktyg för att se att vi faktiskt testar det som vi har bestämt att vi ska testa. Ja, och då kan vi ju kolla på den också här i pommen. Och här importeras eller installeras den då. Ja, och så är det lite konfigurationer av den och den har lite goals som jag inte går igenom då. Men vi kan ju istället kolla på vad den har gjort. Så när vi har kört här. Så har Jack och Co gjort en rapport och då kan vi se här för varje paket och klass hur mycket som den har exekverat. Så här är ju många att den har testat allting. Så kan vi titta på den här domain där den tycks ha missat någonting. Till exempel i klassen holder har den missat någonting. Aha, den har inte testat hashcode och setname. Vi kan titta på hela här. De raden exekverades inte av testet, men allting annat. Kanske jag har sett den där. Det kanske inte vi behöver testa, men funktionen hashcode borde vi nog ha testat. Så här fattas det kanske ett test. Vi bör nog skriva ett test som testar att rätt hashcode genereras enligt alla konstens regler. Så det är ju rätt användbart också då. Så några användbara, kanske inte livsnödvändiga, men mycket användbara verktyg som man definitivt bör fundera på om vi inte ska använda i projektet.